Varmt välkomna till den här parallella sessionen som handlar om medborgarforskning, vetenskapens demokratisering. Där skulle man kanske kunna lägga till ett litet frågetecken efteråt, och det kan vi återkomma till i samtalet lite senare här. Det är jättekul att det är så stort intresse, att det är så många här och att det fortfarande trillar in fler deltagare här hela tiden. Vi kommer hålla på här fram till klockan 14. Och sen så är det en kort bensträckare innan huvudkonferensen fortsätter igen från och med 14.15. Jag heter Gustav Olin. Jag jobbar på vetenskap och allmänhet och kommer vara moderator här under den här sessionen. Och vi kommer träffa två stycken forskare som jobbar med medborgarforskning med lite olika perspektiv. Dels så är det Björn Källström som kommer ifrån Göteborgs marinbiologiska laboratorium. Och dels så är det Teresa Cerato Pargman från Stockholms universitet. Vi är ganska många här i det här seminariet och blir som sagt fler för varje sekund nästan. Och för att det ska löpa så smidigt som möjligt så är det bra om alla har sina mikrofoner avstängda under hela seminariet. Däremot får man gärna ha videon påslagen om man vill. Men då ska jag också säga att det här seminariet spelas in och kommer finnas tillgängligt att se även i efterhand. Om det är så att det dyker upp några frågor eller så under presentationerna eller samtalet, så får ni gärna skriva dem i chatten som ni hittar i verktygsfältet längst ner i Zoom-fönstret. Så, och innan vi kastar oss in i ämnet och träffar våra forskare, så är vi lite nyfikna på vilka ni är som har hittat hit, andra deltagare. Så därför skulle vi vilja att ni gick in på menti.com, antingen i er telefon eller från datorn, och skriver 37724587 som ni ser på skärmen, så är det stycken frågor där som vi gärna skulle vilja att ni svarar på. Jag lägger också, nu ska vi se, den här koden i chatten här, så har ni tillgång till den där också. Så det får ni gärna göra på en gång. Då ser vi här att det börjar ticka in svar. Och än så länge så ser vi att när det handlar om då vilken typ av organisationer som ni kommer ifrån som är här besökare, så är det just nu i alla fall en övervägande majoritet skulle jag säga som kommer från myndigheter. Men vi har också enstaka som kommer från forskningsfinansiärer, kommun eller region, också företag, en intresseorganisation, fem stycken övriga. Och om vi går vidare då och tittar på nästa fråga. Så var det en fråga om man själv har någon erfarenhet av medborgarforskning sedan tidigare. Och det verkar vara lite både och. Som det ser ut nu är det ungefär 2/3 som inte har erfarenhet av medborgarforskning sedan tidigare och 1/3 som har det. Ja, spännande. Det kan vara bra att ha med sig nu inför samtalet och de presentationer som vi ska se nu. För nu har vi ju lite bättre koll på vilka ni är. Och då är det hög tid att träffa vår första gäst här idag.
som är Björn Källström från Göteborgs marinbiologiska laboratorium. Björn forskar kring biologisk mångfald och invasiva arter. Så jag tänkte säga välkommen till dig Björn, och så tänkte jag lämna över ord och bild till dig. Tack så mycket, tack för det, och tack för den här jättespännande dagen och intressanta dagen. Tack till Vetenskap och allmänhet och Vetenskapsfestivalen. Det var intressanta resultat vi såg där. Jag ska ta och sätta igång en presentation här. Och jättebra. Alla hade inte en erfarenhet av medborgarforskning, så då får jag chansen här att visa upp ett praktiskt exempel på ett medborgarforskningsprojekt som vi driver, som är ett skolprojekt kring främmande arter i havet. Och som ni ser så är det flera olika organisationer som är med. Jag är från Göteborgs marinbiologiska laboratorium. Det här skolprojektet och medborgarforskningsprojektet då handlar om att övervaka och leta efter invasiva främmande arter i havet. Invasiva främmande arter, det är ju sådana arter som vi människor flyttar på till nya platser på jorden, och de utgör ett stort problem. I den senaste rapporten från den här biodiversitetspanelen så pekar man ju ut då invasiva arter som ett av de riktigt stora hoten mot biologisk mångfald. Och forskare och myndigheter behöver hjälp för att övervaka, hitta och sen också rapportera och åtgärda de här invasiva arterna. För att här gäller det att vara tidigt på bollen om man ska lyckas stoppa en invasiv art som kommer till ett nytt område. Vi har drivit ett skolprojekt nu som har hetat Främmande arter i Västra Götalands län sedan 2017. Och vi har varit i ett område som heter Åtta fjordar. Där är kommunerna Stenungsund, Kungälv, Tjörn, Orust och Uddevalla här på västkusten. Och där har vi tillsammans med lärare och elever genomfört det här då. Vi har 5 kommuner med, vi har 15 skolor, 35 elever eller 35 lärare ungefär. Många elever, men 1700 ungefär har vi haft genom systemet hittills. Och ett antal aktiva forskare som är med och studerar det här fenomenet med invasiva arter. Glädjande nog så har vi fått utökat mer medel då för att driva och utveckla det här projektet ytterligare 4 år. Från Havs- och vattenmyndigheten och Länsstyrelsen i Västra Götalands län. Så att nu ska vi utvidga det till hela svenska kusten för att få ett bra system där vi lär upp ungdomar att vara ute och leta efter invasiva arter så att vi kan få en tidig inrapportering av dem. Projektet bygger på 4 delar egentligen. Vi rekryterar nya lärare och skolor, och det bästa där är egentligen att det sprider sig bara till munmetoden. Fler och fler lärare rör av sig och säger att våran skola vill också vara med. Och vi genomför lärarfortbildningar med lärarna först. Vi har med aktiva forskare som hjälper oss då för att föra ut kunskap och också knyta det till den verkliga forskningen, det hela. Och sen kärnan är alltihop i de här fältdagarna med elever och lärare som vi genomför ute i havet vid en strand. Men vi gör också skolbesök som ni ser där. Det viktigaste och hjärtat i alltihop är att vi knyter ihop forskare och elever så att eleverna får träffa och arbeta ihop med riktiga levande forskare. Här är det Lena Granhag från Chalmers, Mats Berggren från Göteborgs universitet och Leon Gren också från Göteborgs universitet. Alla de 3 forskarna studerar olika aspekter av invasiva arter i havet. Och så får eleverna träffa dem, ta del av den vetenskapliga arbetsmetodiken, och de får känna att de är med och gör nytta. Här är ett annat exempel då, som en fältdag som vi hade på Instön på väg ut mot Marstrand i detta. Och vi har med oss utrustning ut, skolklasserna kommer dit och de får vara med och samla in och leta efter de här arterna. De här bilderna har jag också med för att visa att man vill ju gärna nå ut till media och sådär. Och som tur är för oss då, så invasiva arter tycks väcka något stort intresse. Det är lite hot och lite fara. Så att den här dagen så var det nog 3-4 olika media med, och vi fick bra täckning på vad vi håller på med. Och då blir det ännu fler skolor och lärare som vill vara med, så det gör det sig själva på något sätt. I ett medborgarforskningssystem så använder man sig av teknik på olika sätt kanske. Man kan använda appar för att sprida, men också i vårat fall kunna rapportera in de här arterna. Och här är bara ett exempel nu på hur vi utvecklade vår egen lilla app då för att de här eleverna ska kunna rapportera in. Och i den här appen kunde de också se instruktionsfilmer hur de ska göra när de letar de här arterna, och de kunde läsa på fakta om arterna. Men det här är lite svårt, och alla kan inte hålla på att uppfinna appar, men det finns många appar där ute tror jag för medborgarforskningsprojekt.
Som tur är för oss så samarbetar vi då med Havs- och vattenmyndigheten och Sveriges lantbruksuniversitet, och nu precis så har en ny version av Havs- och vattenmyndighetens RAPPEN, en inrapporteringssystem då för invasiva arter i havet, lanserats. Så att nu kan vi släppa vårt eget utvecklade system och så kan vi helt förlita oss på de här jättefina systemen då, som är RAPPEN, där man rapporterar in invasiva arter, och sen så småningom så ska alla data samlas i artportalen som drivs av Sveriges lantbruksuniversitet. Och där finns data då för att forskare ska kunna titta på dem och sen ladda ner. Och man själv naturligtvis som användare och inrapportör kan ju gå in och se sina egna rapporter. Så det här använder vi nu och det funkar jättebra. Det är viktigt tycker jag då, ett av de viktigare, det finns många olika saker, vi kan ju diskutera det i frågestunden sen, men jag tycker att det är väldigt viktigt att eleverna känner att de är med på riktigt, att de rapporterar in och datan används på riktigt. Och här är bara några exempel då på blåskrabbor och penselkrabbor som är invasiva krabbarter på västkusten, och vi har rapporterat, och nu syns det lite dåligt, men det här diagrammet längst ner visar att vi har varit med och fångat upp en kraftig ökning av invasiva krabbor på västkusten. Tack för det. Tack snälla Björn, jättespännande presentation som väckte många frågor hos mig. Tänkte att vi ska återkomma till dem och till dig lite senare. Utan nu går vi faktiskt rast vidare och träffar nästa forskare här först, och sen så har vi ett gemensamt samtal efter det. Så då skulle jag vilja säga välkommen till Teresa Cerato Pargman från Stockholms universitet. Teresa är docent i människa-dator-interaktion och leder forskargruppen Critical Computing vid institutionen för data- och systemvetenskap. Så att jag tänkte lämna över ord och bild till dig. Nu ser jag Björns kamera i bild, men Teresas presentation. Jag vet inte hur det är. Nu ser jag Teresa där. Vad bra. Okay. Då lämnar jag över till dig, Teresa. Välkommen. Ja, tack så mycket för inbjudan. Tack så mycket, Gustav. Väldigt intressant presentation, Björn. Det här är, jag kommer från Stockholms universitet, data- och systemvetenskap, och jag tänkte prata lite grann om min erfarenhet med medborgarforskning ur ett sociotekniskt perspektiv. Jag är docent inom människa-dator-interaktion, som är studiet av interaktion mellan användare och datorer. Nu ska vi säga här. Right. Jo, det kanske är intressant att fokusera lite grann på vad är medborgarforskning? Och på ett väldigt enkelt sätt kan man säga att det är när vi forskare samarbetar med vanligt folk. Och det har varit väldigt vanligare på sistone. Och det som man vill uppnå är att öppna den här kommunikationskanalen mellan forskarvärlden och allmänheten. För att prata lite mer specifikt kan man distingera urskilja tre olika former för medborgarforskning. Den första formen är medborgarforskning som vetenskaplig metod, och det är precis Björns projekt är ett perfekt exempel på att det är forskare som initierar medborgarforskning, och de följer vetenskapliga metoder, de bjuder in allmänheter att samla in data, och det leder till forskningsframsteg, publicerade artiklar. Sen finns det en annan form som är det som man kallar medborgarforskning som samhälleligt engagemang, form nummer två. Och sen den tredje formen, som är egentligen den som jag känner mest, jag har erfarenhet av den här tredje formen, som är att använda medborgarforskning som en strategi för att kunna skapa det som vi kallar medborgarobservatorier. Och då är det medborgare eller forskare som initierar det hela. Och ja, vi bjuder in allmänhet att samla in data, vi följer vetenskapliga metoder. Men skillnaden mellan form nummer ett, det som Björn gör, är att vi vill skapa social förändring. Vi vill ge uppmärksamhet till en miljöproblem.
Då tänkte jag berätta lite kort om Vattenfokus som var en del av ett stort europeiskt projekt som drevs från UNESCO i Holland, där vi lanserade eller vi skapade det här observatorium. Vad är det här medborgarobservatoriet? Jag brukar definiera det här som ett socioteknisk plattform. Det betyder att det är en plattform som har två ben. Ett ben är det tekniska benet. Det betyder att all teknik som vi behöver för att kunna samla in material, data, mobila appar, sensorer, men också sociala medier, webbsajter som hjälper till också. Och sen den sociala delen som är den här gruppen egentligen som driver miljöfrågan, som människor som deltar i olika kampanjer, olika sociala aktiviteter. Så det finns tre huvudintressenter här. Så det är medborgare, det är vi forskare, tekniker och beslutsfattare. I Vattenfokus har vi samarbetat väldigt mycket med Dunkansgruppen, en grupp av pensionärer som brinner för Dunkansjö i Sörmland, och också tillsammans med Flens kommun. Sen har vi har samarbetat också med olika myndigheter och olika forskare, till och med från SLU. Det som har drivit den här gruppen är att kunna agera. De är inte så intresserade av att publicera artiklar eller de vill få uppmärksamhet och försöka så här, göra någonting för att kunna bevara vattenkvaliteten i Dunkan. Lite kort, det här är ett kit som vi använder för att kunna bedöma olika parametrar på vattenkvalitet. Kemiska, ekologiska, optiska, hydrologiska parametrar. Allt det där rapporteras via den här appen som vi använder. Och där det finns ett formulär där människor bedömer de här olika parametrar och skickar data till resultatet på de här tester som de gör, skickas till en global databas. Lärdomar från det här, många massor av lärdomar. Säkerställa datakvaliteten, det är väldigt viktigt. Också att kunna tänka på att utveckla olika standarder för datainsamling för att möjliggöra delning av data mellan olika medborgarforsknings- och vetenskapliga projekt. Former för delaktighet, otroligt viktigt. Hur ska motivera folk att delta? Hur ska man utbilda människor för att kunna göra rätt? Och sen till er som är forskningskommunikatörer, ni spelar en jättestor roll här. Därför att en sak är det här data som vi samlas inom miljö. Men den andra delen är vilken diskurs skapar man om det som det här initiativet med medborgarforskningen gör. Så ni har en väldigt viktig roll att spela där. Att kunna förstärka en narrativ om förändring. Jag stannar här. Ser fram emot frågor. Tack så jättemycket, Teresa. Och tack igen till Björn. Jag tänkte att jag skulle vända mig till er båda nu. Ni har ju lite olika ingångar till medborgarforskning, så att säga, vilket är väldigt spännande, tycker jag. Och jag tänkte allra först, för du, Teresa, var ju lite inne på det i din presentation. Men om man skulle liksom ta några steg bakåt och fråga sig, vad är medborgarforskning egentligen? Hur skulle man egentligen förklara det för någon som aldrig har hört talas om det? Jag tyckte att du hade en bra exempel där, Teresa. Jag tänkte höra med dig, Björn, som kommer från ett litet annat håll. Håller du med om det eller skulle du vilja tillägga någonting? Nej, jag håller med helt och hållet. Det finns ju många olika definitioner kanske av medborgarforskning och det finns många olika tillämpningar. Så jag tyckte också det var en jättebra presentation och jätteintressant. Så jag håller med till fullo. Kul. Spännande att höra. Och för att återknyta till seminariets eller workshopens titel då, medborgarforskning, vetenskapens demokratisering. Innebär medborgarforskning en demokratisering av vetenskapen?
Och om det gör det, vad menar hon egentligen med det? Den som känner sig manad att svara först får gärna göra det. Björn? Här börjar du. Ja, det där är en... jag brukar säga så här, att samla in data för att man har en app för att samla data gör inte vetenskapen mer demokratisk. Så det där är nummer ett. Jag hade skrivit lite grann här att demokratisera vetenskapen har att göra med hur människor lär sig om miljön och hur vi utbildar människor om naturen. Det som är fantastiskt är här med medborgarforskningen är att istället för att använda en bok och läsa om miljö kan medborgarforskning tillåta människor att agera, prova på, experimentera, gå ut. Så det här är också social aktivitet. Så att jag tycker att det är mer kraftfullt det här för att få människor att förstå att det som de gör, hur de lever, hur de konsumerar, hur de reser påverkar vår plats på jorden idag och i framtiden. Så om man pratar om att demokratisera miljöfrågan, då tycker jag att det, ja, absolut, det är viktigt att engagera medborgare. De förstår att miljön är inte någonting som är där borta och som, ja, miljön är, vi är miljön, så att, och vi kan göra saker. Så att på det sättet tycker jag att det är en sorts demokratisering. Ja, jag håller med. Det kan ju vara liksom ett frågetecken och lite kontroversiell fråga, för om man pratar om den vetenskapliga metoden så brukar man ju ofta säga då att den är inte demokratisk egentligen, utan det är inte så att man röstar om vad som är rätt eller fel i naturvetenskapen som jag pratar om kanske. Men här är någonting annat, här är demokratisering för att bjuda in medborgare att vara med. Och det tycker jag finns fördelar med, precis det som jag hörde alldeles nyss här. Men det blir en demokratisering. Alla får vara med och i mitt fall plocka fram data som forskarna sedan använder. Så helt klart att det är en demokratisering. Ja, spännande. Tack. Jag kan tänka mig att man skulle kunna se det både liksom utifrån att processen medborgarforskning leder till demokratisering, att medborgarna släpps in och kan delta på något sätt i liksom de vetenskapliga strukturerna, men också som du var inne på, Teresa, alltså produkterna eller resultaten och vad det leder till och så vidare. Vilket också föras in på en fråga som har kommit här i chatten, hur ni återkopplar resultat från projekten till medborgarna, och då kanske specifikt medborgarna som är med och deltar. Jag kan bara svara det. Jag tror att det är en jätteviktig del, så det är en jättebra fråga. Skulle man göra så att man bara matar in det i någon app, då är det ju inte riktigt deltagande på något sätt. Utan man måste få en återkoppling. Med de här apparna som vi använder, då ser man ju själv, man skapar ett projekt och man kan själv gå in och kolla hur mina data används, så kan man jämföra med andras resultat. Så processen är absolut inte slut bara för att man har rapporterat in någonting, för då skulle man bara ha kommit halvvägs. Verkligen. Det är ett sätt att återkoppla. Vill du lägga till någonting, Teresa, eller säga någonting om... Nej, jag håller med. Björn tittade lite grann på här Kjell Nymans fråga om att om det finns risker med medborgare som deltar i forskningen och att de ibland är så engagerade att de tappar lite grann objektiviteten. Ja, visst, absolut. Man måste vara så här väldigt försiktigt hur man framar eller man framar dialogen med medborgare. I vårt fall här var det så här några instanser där medborgare ville bråka med någon aktör som förorenade väldigt mycket vatten nära Dunken. Så att, och det är klart att man vill inte hamna där. Så att, och det är klart att de tappar objektiviteten där. Så att, forskares roll är väldigt viktig där. Så att säga, nej, men det här är på ett vetenskapligt sätt att hantera. Man är mer en forskare också där, man medierar helt enkelt. Tack, jättemycket spännande frågor som kommer in här i chatten. Det är nästan svårt att hänga med här. Men en fråga som har kommit in också är, förutom då som du var inne på till exempel Björn, hur deltagare kan rapportera in resultat via en app, hur medborgare kan påverka inriktningen
på forskningen. Mm. Ja. Och det finns ju många exempel, och Teresa, du har säkert många, och Dick Kasprowski som varit med också, brukar ta exempel på när grupper helt enkelt startar sina egna forskningsprojekt. Tekniken finns där, tekniken är billig, de kan bygga fantastiska egna mätutrustningar till exempel och dra igång någonting som kanske inte någon finansiär vill finansiera eller några forskargrupper är intresserade av. Och det är verkligen ett sätt att demokratisera det hela. Ja. Sen har det kommit en fråga här kring kvalitetssäkring, vilket förstås är en angelägen fråga när det handlar om liksom forskning och vetenskap och datainsamling. Ja, och frågan är helt enkelt, är det problematiskt? Vilket, om man tänker att det är det, hur kan man liksom på något sätt säkerställa eller hantera den här problematiken? Vi samarbetade med till exempel Earthwatch Institute i England, och de mäter föroreningar i vatten på olika sätt, så att det var viktigt för oss att kunna översätta det här till hur man mäter här i Sverige. Så att då var det ett samarbete mellan limnologer från Nyköpings landstyrelse med oss för att kunna göra saker på rätt sätt. Så att det är klart att man måste tänka på såna frågor, framförallt när man har ett internationellt samarbete. Jag visar exemplet med rappen där och inrapportering. Och från den, innan det går till artportalen, så är vi ett helt gäng med validerare. Så en rapport som kommer in, är någon forskare eller kunnig då som kan validera och säga att det var rätt bestämmelse. Sen tyvärr då, när invasiva arter ökar jättemycket, så kan det bli en väldigt massa valideringar man måste göra, men det får man leva med. Ett annat sätt, som till exempel iNaturalist, en sån här hemsida och app har för inrapportering av djur som har växter som man bara hittar, det är att man använder AI. Så att ju mer användare laggar upp, ju fler man verifierar, desto mer lär sig den här AI på något sätt. Och sen så kan tekniken hjälpa till och också verifiera och garantera någon form av datasäkerhet då, eller datakvalitetssäkerhet. Jag tänkte också att många som deltar här på Forum för forskningskommunikation och som säkert är med oss här idag också jobbar med kommunikation och kanske specifikt forskningskommunikation. Så jag tänkte att jag skulle passa på att fråga om ni ser, alltså vilken roll eller kanske vilka roller ser ni att forskningskommunikatörer skulle kunna spela i medborgarforskningsprojekt? Jo, nej, men jag, i min erfarenhet, det är en superstor roll som forskningskommunikatörer kan spela in. Till exempel, jag har också erfarenhet av Safecast, som är en ganska stort civic tech-initiativ, och också Luftdaten i Tyskland. Och där samarbetar väldigt tajt med journalister, med kommunikatörer. Man jobbar väldigt mycket om sociala medier, därför att det förstärker initiativet genom att prata om det som Safecast eller Luftdaten eller Vattenfokus gör. Då rekryterar man nya medlemmar, och då är det superviktigt, därför man vill ha en diversitet i gruppen. Annars är det alltid sådant som har tid, som kan samla in till exempel vattenprover, eller som har specifik intresse, men man vill gärna nå ut allmänheten. Så att på det sättet tycker jag att det är väldigt viktigt i er arbete med att kommunicera. Ja. Bara instämma, det är jätteviktigt. Nå ut till nya grupper, föra ut resultatet som man återkopplar, och sen hjälpa forskare som kanske är bra på annat än att bara kommunicera eller kommunicera. Så det är jätteviktigt. Jag ska säga att jag tycker att det som Björn gör med skolor, det är jätteviktigt. Jag hade velat göra samma saker, därför att det är våra framtida medborgare där. Så det spelar en jättestor roll, som det där projektet. Och att kommunikatörer där kan hjälpa till att elever känner också en identitet som, men vi bevarar miljön, vi kan om miljö, vi vill skydda vår miljö. Och att prata och kommunicera om det är väldigt viktigt, det påverkar elever. Så att,
Jättespännande. Det har kommit in en fråga också om det finns några planer på att ha ett samlat grepp om medborgarforskning i ett större perspektiv så att säga. Och då har det också kommit in ett svar där med hänvisning till en länk som heter medborgarforskning.se. Jag tänkte jag skulle säga några ord om det också. Att det är ett samverkansprojekt som är finansierat av Vinnova som heter ARCS. Och som är ett samarbete mellan Göteborgs universitet, SLU, Umeå universitet och vetenskap och allmänhet. Och den här portalen då, medborgarforskning.se, är tänkt att vara en nationell portal för just medborgarforskning och medborgarforskare, både från forskarhåll och från medborgarhåll så att säga, på nationellt plan i Sverige. Den är fortfarande under uppbyggnad, men tänkt att lanseras med full funktionalitet senare under året. Och tyvärr är det så att tiden börjar så långsamt dra sig mot sin tid, mot sitt slut. Det går ju alltid så himla fort när man hamnar i spännande diskussioner så här. Jag skulle också vilja säga till den som är superintresserad och inte kan få nog och vill veta mer om medborgarforskning att man kan också vända sig till oss på Vetenskap och allmänhet. Vi har ordnat årliga massexperiment i samband med forskarfredag sedan 2009. Där vi förra året till exempel undersökte matsvinnet i skolor tillsammans med tusentals skolelever. Och årets experiment heter Bostadsförsöket och handlar om tillgänglighet i bostadsmiljön bland äldre och personer med funktionsvariationer. Det kommer också en så kallad FFF pop-up. Mindre seminarium kan man säga, om medborgarforskning under Forum för forskningskommunikationsparaplyet den 21 maj. Så det datumet kan man skriva upp också och hålla utkik i våra kanaler efter mer information kring framöver. Ja, med det så måste jag tyvärr konstatera att klockan slår 14. Konferensen fortsätter 14:15 och vi postade precis länken till den här nere i chatten också. Så nu så kan man slöja lite eller ta en frisk promenad om man vill det i en kvart. Jag skulle vilja säga ett jättestort tack till alla som har varit här och deltagit idag och lyssnat eller chattat och så vidare. Men framförallt varmt tack till er, Teresa och Björn. Jättefint att ni ville ställa upp och vara med här idag. Tack själva. Tack för inbjudan. Så tack och hej och på återseende 14:15 i huvudkontot då på Zoom som hittas här i chatten. Jättebra. Vi hörs. Tack så mycket. Hej. Hej. Hej.